We are in southern Lapland during spring, with a mission to catch a trout or a char on a dry fly, the first of the season. We are invited to fish here by two new friends that we never fished with before. So this trip was not only a chance to catch a fish on a dry fly, but also an opportunity for us to connect with them on a spiritual fly fishing level. Lunch för fisken i alla fall, så började det här är hemskt helt. Blackstjärna. Nej! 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 Första tappade fisk på torr. Ja, ja. Den ligger i hoven, det är som att släppa. Det är någonting som var. Ah, kinden där. Ser konstverket. Alltså årets första landare på torsk. Det här är ju magi. Jeez. Härligt. Fan. Stort grattis. Det var inte för jävel så fara hit, va? Fy fan, nej, kom hit alltså, det här är bra. Så jäkla snyggt jobbat alltså. Där, vänster. Höger. Now it was my turn. The only problem was that after a long winter, I suffered from premature strike condition. Slappiga händer när man har sett sig torrfluga. Få fart i där nu, en jensanka eller hur fan lyckas du? After a great first day, me and Kaiser realized one thing, that these two guys don't really know how to live. Så att man är ute behöver man inte äta dåligt.
Jag är på en stark brand Baitbox-IPA. Får du veta vad alla snackar om? Oh ja. Nu är det. Nu lever man life. Vad sa jag? Jens, Simon, Kajsa, Mattias. Står ju där. Ja, kolla, här har ni. Så köp en Baitbox-mössa så får ni det hemliga receptet. Oj, ytspänning såklart. Yeah. Ja, det här var det ytspänning deluxe. Han stod snett. Nu ska vi se här. Nu ska jag få smaka förmodligen världens första alkoholfria Baitbox-IPA. Det kan nog stämma. Ja. Stor lyft på det. Ja. Ja. Ska vi skåla? Det är väl lika bra. Jag är fan i att skåla. Jag kommer bara spilla. Ja, visst. Ja, men skål då. Tack för att vi fick komma. Ja, men tack för att ni kom. Men nu befaller det på. Just det, kamerorna. Ja, men. Jag backar så långsamt. Ja. Kul att du kom. Ja, det är. Nej, men det här var ju... Det är inte så jävla tråkigt. Nej, vad fan. Det var ju faktiskt gott där. Ja, visst. Alla bara, vad fan, det var ju gott. Ja, det är vanligaste reaktionen. Det här var inte jävla dumt. Everyone else had caught a trout and a dry fly. Jens during breakfast at camp. I felt happy for my wife and two new friends, but there was a dark feeling growing inside of me. I really wanted to get a second chance, which I finally got. There was just one thing missing, but then the charming Jens Sankala added the last piece on our fishing trip puzzle. Oh, visst. Ska vi se om vi tar en till försök. Oh! Snyggt! Fy fan vad kung! Det kom! Vilken! Här är du! Så jävla fin! Kolla in den här! Ja! Oj, jäklar! Alltså, det här är galet! Kolla in padden på den där! Tur att du litade på ditt eget fiskval. Alltså, jäklar! Tog du den på sport? Ja! Nej, men vad fan! Ja. Man hade, det är bara att man hade flugan i rätt ut, alltså flugan ut i rätt tid. Så kom den röding och sa, Och nog tur att man inte fattade hur stor den var innan. Ja, oja. Jag förstår, då hade man ju schabblat till någonting. Ja, eller visst. Hade liksom... Hade haft total panik.